Hans kropp buggar totalt. Nej, han försvinner, tror jag. Combat logga inte, din jäkel. Alltså. Men hur fan lever han fortfarande? Alltså, hur många gånger har jag skjutit honom? Dö! Ge mig din äckliga vapen! Alltså, killen är odödlig. Are you hacking or something? Like, I've shot you like 20 times in the head. Just fucking die. Vad fan är de här snubbarna? Äntligen, vet du tid det tog fan att dö? Sådär. Nu ska jag ta hans andra pullar också. Han ligger nere vart. Fan full han är alltså. Jäklar. Han tror han är smart. Han sitter bakom ett litet träd nu och bara väntar på att jag ska ställa mig. Lycka till, mannen. Han har en zombie på sig också, så han måste så här, flytta på sig. Flytta på den, din jäkel. Fan ta han alltså. Han däckar. Ägd smuts. Äckligt. Så va? What the fuck, hans andra kompis vaknade. Han dog också. Så. Känner du ägda? Fan alltså. Jag plockar alla deras snabbar. Nej. Ja. Alltså. Så här ägda ska man inte kunna bli. Jag ska kolla allas namn och sen lägga upp det på forumet. Åh, oh, vad douchebag jag är. Jag är klar. Men det är såna här det var såna här takkampare. Aha. Mm. Jag lovar det för mig. Exakt. Det jag tänker. Det är så här, sista killen såg mig en gång. Eller han sköt ett skott mot mig. Sen bara sitter han så här helt öppet. Ja. Och bara så här, väntar på att jag ska typ göra någonting. Jag tror fan, fett trög alltså. Killen har en Jimpos Bobsey RPK 74. Jag tror fan håller mig till Winchester alltså. Det var tvinnan helt. Alltså? Jag ska röra mig uppåt efter jag har plockat, eller kolla hans namn då. Så Stechkin gör ingen damage. Den gör bara så att folk svimmar. Det är typ 5 skott i huvudet då där de. Som en macka. Exakt. Som en damage. Ja. Jag sköt killen typ biljarder gånger. Helt efter blivet. Han bara, nej, nej, nej. Till slut så fick jag på hans wheel, eller hans infield såhär. Jag tänkte att det var så långa, alltså. Han som dog, eller? Vad snackar du? Nej, han... Ja, G3. Ja, okej. Yes, yes. Fri. Vilka jävla namn, alltså. I'm free. Not anymore, bitch. You're dead. He died from massive trauma. Good life. Good day, son. Oh yes, thug life. Så cool. Jag kan fan Winchester i backpacken också. Asså, alltså, är du seriös? Det här spelet kommer fan... Vad spelar du på? DF. Lulz. Vad fan fick jag? Jag fick en murderers av att döda 3 pers. What the fuck? Jag vet inte ens alltså. Nej, inga bandit skill heller. Förtrona. Blöd ingen aning. Ja, det kan vara sant. De andra kanske blöd ut. Fan, jävla skit de hade på sig. Det är typ mackar av SD liksom. I backpacken. Så, åh, let's save mackar av SD, så coolt. Det var...